Hej, välkomna till Paper Mario The Thousand Year Door. Gick jag in i The Creepy Steeple och besegrade det där monstret då längst upp i tornet. Sen fick vi Crystal Staren och så såg det ut som att vi var klara med kapitlet. Men nej, så var det inte, utan som ni ser nu så är jag ju någon sorts Purple Mario eller någonting. Jag vet inte vad han ska kallas, men han lurade oss helt enkelt, det där monstret, så Nu ser monstret ut som Mario och jag ser ut som den här grejen. Så det är ju lite jobbigt. Sen gick jag in i affären här och kollade lite så. Men jag visste inte riktigt vad jag skulle göra efter det. Men nu har jag kollat upp vad man ska göra. Och det är ganska uppenbart egentligen. Man ska gå till vänster här. För om ni kommer ihåg det i förra avsnittet så såg vi Vivian här. Precis. Sniff, sniff, sniff. What'll I do? Poor me. Hon hade ju typ, de andra två i hennes gäng hade ju typ stuckit eller så. Och de skulle väl göra någonting typ. Chilla lite tror jag det var. Och hon skulle leta efter någonting som hon skulle ha haft med sig hit då. Men vi ska se, vad säger du? Sniff, I'm looking for something very important. If I don't find it, my sister's going to punish me again. But it's just not here. Nej, det är ju lite jobbigt alltså. Hon letar efter... Ja, vad var det? Var det den där? You got a super bomb. Won't Vivian be punished if she doesn't find this? Jo, det är möjligt. Kan man använda den på något sätt, eller? Vi har den. Ja, den är här. Okej, då kan vi inte göra så mycket. Ja, men vi går tillbaka till Vivian. Tjena. Vi visar super bomb. Det var den som de hade tappat bort då. What? You found it? Yep. Varsågod. Här har den. Oh. Thank you so much. Thank goodness. At least I won't get punished now. Nej, det är väl bra för dig. Oh no! It's broken! Oh yikes! It must have been broken when my sister dropped it. What'll I do? I guess I was just meant to be punished for life. Hey, don't feel bad. Den tar vi. Thanks, you're very sweet. That actually makes me feel a little better. But what'll I do now? My sisters will be back any minute now. Ah, yikes. Oj, vad händer? Hey, wait just a second. What's your name anyway? Won't you tell me? Ah, det är Mario här faktiskt. What? I can't hear you. Mario, your name was stolen? I see. Well, I guess that happens from time to time. Wait, no it doesn't. Your name was stolen? That's absolutely crazy. Ja, det är det. Han stal ju min identitet, den där monstret. Gee whiz, you have way worse problems than I do. And you were worried about me that whole time. That's so kind. Alright, that's it. I'm going to help you get back your name. And your body. And your friends. Ja, tack så mycket. Hey, that's okay. Don't worry about my problems. I'm not sure I really want to stay with my sisters anymore anyway. And I feel like I need to repay your earlier kindness. It's the right thing to do. Ja, oj, okej, ja. So, here we go. Jaha, ja. Vivian has joined your party. Så hon är en ny party member då, alltså. Nice. Jag undrade väl typ lite varför vi inte hade fått någon ny party member nu, men nu får vi det då, alltså. Vivian's abilities, a primer. Press X to have Vivian pull Mario into the shadows, where they can hide. Okej, vad innebär det? Ja, så då ser det inte spöken oss. Kan väl vara bra, antar jag. When hiding in the shadows, press X to re-emerge. Känns lite som typ så här, vänta. In battle, Vivian can set enemies on fire with her shade fist. Nice. Or she and Mario can hide in the shadows to avoid damage with her veil move. Låter lite som typ Bow, eller vad den heter i Paper Mario 1. Hon hade någon sån attack. Eller någon sån shield typ. I guess we need to find out that ghost's real name first, huh? That'll be a start. Now, how are we going to get that kind of information? Ja, det är en bra fråga. Oh hey, I have sort of an idea. Birds pretend to be innocent with people around. But they are actually really well informed from all that flying and eavesdropping. With my power, you can listen in on their conversations without even knowing. Okay. So in addition to the villagers, let's also try to get some info from the local birds. That's the least I could do for you with my powers.
Ja, då ska vi se. Men det här känns lite som typ så här i, vad heter det? Zelda Link Between Worlds. För då kan man också gå ner. Men okej, så man kan inte röra sig i här nere. Ja. Men vadå, ska man kunna liksom typ stå här och bara lyssna då på något sätt, eller? Jag vet inte. Nej. Men vi skulle lyssna på fåglarna. Om vi ställer oss här då och bara, ja, vänta lite liksom. Snackar de då kanske, eller? Nej, det gör de inte. Men det är väl de man menar, eller? Kaff, kaff, kaff. Ja, om vi gör så då. Ja, nu funkar det, okej. Okay. So, I was chatting with Rotbeak in Mushroom Town on the instant messenger yesterday. And he said he'd just gone fiber optic on his home network. You believe that? Rad. I bet he's downloading 100 meg apps with no problems on those fat pipes. He's probably surfing that feather club for crown sight at the speed of light now. Yeah, it just blows me away, all this information age hype you hear about. And yet, it's all games and feather law sites that are driving the technology. Yeah, but I think the tech bus survivors can thrive if they get viable business models. Ja, det var ju en intressant diskussion. Men vi kan väl ta och lyssna lite här med kanske om vi är så. Då ska vi se. I've been really depressed lately, thinking about the depletion of fossil fuels. Yeah, tell me about it. We've got to come up with a renewable energy source before that happens. Like wind or hydroelectric. I think solar energy probably has the greatest potential. Okej, så de här snackar typ om riktiga saker, eller vad man ska säga. Men kan vi typ gå här och bara lyssna på dig? Funkar det så, eller? Nej, jag tror inte det. Kanske om man gör det typ vid annat folk, sa de ju att man kunde göra. Typ, alltså vid... folk som snackar. Typ här kanske om vi bara... Om vi typ ställer oss här i mitten och bara lyssnar. Funkar det? Nej, då kanske inte säger så mycket. Men vi kan väl ta och, ja, vi kan väl ta och kolla dem först. Där då, eller? Tror det. Mm. Då ska vi se. Hey mod, listen to this. Ronnie, my oldest, is taking his sats this year. Oh, is little Ronnie that age already? Well, bless my feathers, Flo. Sats, är det något sorts test då kanske? Jag vet inte. Vi ska se vad de har att säga. Eller är det bara en fågel, eller? Alas, this twilight world is too full of pain and contradiction. Too full of broken dreams. Perhaps I was only given wings so I could flee the terror of mundanity. Alltså, de här fåglarna är ju... De är deep. Men, ja, vi kan väl ta och kolla vad de här två fåglar har att säga. Annars är det väl inga fler kvar, tror jag. So that Mario guy meeting with the mayor, he's actually the bad guy, right? And nobody even knows. Humans are so dumb, it makes me want to peck their noses. The only soul that knows the bad guy's name is locked under the creepy steeple, I hear. Because, you know, if no one knows your name, then you can use unstoppable magic. But if someone says your real name to you, then your magic will stop working. So, I wonder how all this is going to end up then. Ooh, intressant. Did you hear that? If we search on the creepy steeple, maybe we can find out that guy's real name. Mm, det låter som en plan. Let's go to creepy steeple. Yep. De sa ju någonting om att Mario snackar med borgmästaren nu också. Hey, what's up, Slick? Been waiting for you. I could have done this back in town, but that wouldn't have looked very good, would it? Vad ska jag göra nu? Whoa! Hur kan han hoppa därifrån? Det undrar jag lite, men han har väl magiska krafter, antar jag. So, this is the one who stole your name and body. Hmm, he looks sort of familiar to me. All right, can the chatter. Here's the real deal. You get your chance, then I stomp you. If you guess my real name, then you can get your body and names back. Fire away, no name. Men bra, ja, du heter ju självklart... stjärna heter du, tror jag. Stjärna. Kan det vara rätt, kanske? Vem vet? Wrong among the little nobody who'd name their kid that. Prepare for doom, Slick. Yucky, bla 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 bla. Ja, no running, säger jag ju. Det han menar med det är att... ja, han menar ingenting med det egentligen. Man får runna, så jag vet inte vad han vill riktigt med det. Men jag antar att vi runner away. Och så går vi till Creepy Steeple. Nu går det inte bra här, och det funkar ändå. Ja. Då springer vi åt det hållet, ja. Perfekt. Ja, that's no fun. Nej. Men,
Okej, då ska vi se. He must have been hiding there in ambush, waiting for you to show up. Well, forget him. Let's go get your name back. Yep, det låter bra. Vi skulle kunna möta de här goombassarna nu. Vi kan ta och möta en av de här, why not, liksom. Så får vi lite, vad heter det, lite sån här, vad heter de? FP, va? Nej, star power. Men ja, nu var det tre gumbas här, ja. Men vad var det jag tänkte säga innan som jag glömde? Inte vad det är, Shade Fist. Attack with a burning punch that sets enemies on fire. Hur gör man det då? Press a button that appears on screen. Okej, då ska vi se vilken knapp är det. X. Ja, stabilt. 4 HP, ja. Men det var någonting. Jo, men typ, de sa ju att han snackade med borgmästaren. Jag vet inte vad de menar med det, för han var ju inte vid borgmästaren. Så det är ju lite weird, men ja, det är lite weird ibland det här spelet. Men vi ska se om vi kan trycka rätt knapp nu igen här. Det vore ju stabilt A, så där är nice. Jag vet inte om man kan få ännu bättre än nice. Jag tror inte det. Det känns orimligt. Oh, 8 HP! Oj, oj, oj! Det är ju rätt mycket alltså, men vi lever i alla fall, så det hittills är det lugnt. Men ja, sådär. Okej, det är inte värt att möta dem här. Nu får vi mer attack power eller någonting. Ganska onödigt, för vi är ju klara nu i battlen här, men ja, det är väl nice att få lite. Vänta, fast nej, vi fick något annat. Lite mer star points tror jag. Double star points eller något sånt där tror jag det var. Ja, det är väl rätt bra. Men ja, det är inte värt att möta de här hypergumbasarna tror jag, för som sagt, de ger inte jättemycket faktiskt. Det gör de inte. Så vi springer bara tillbaks. Det var ju så att vi gick ju till det här stället som vi ska till nu. Vi gick ju dit i förra avsnittet tror jag. Men vi kunde inte göra någonting då. Kan vi inte rulla? Jo, det kan vi. Vi kunde inte göra någonting där borta då. Så vi får gå tillbaks dit helt enkelt. Och så får vi se om vi kan göra någonting nu. Jag har ju en liten aning om vad vi ska göra nu. Det känns som att vi borde kunna liksom använda oss av denna grejen för att kunna ta oss förbi där. Ah, yikes. Vet inte vad, vi kör lite timelapse faktiskt. Okej, så det är någon konstig blomma här alltså som glittrar lite. Jag vet inte om vi kan göra någonting med den, men nej, vänta, är vi, ja, nu sprang den iväg i alla fall, men kommer den också springa iväg? Ja, det gör den, okej. Det var lite konstigt, men ja, vi kör väl lite mer timelapse, för jag tror det är ganska långt till Crypt Steeple, så ja, vi kör lite mer timelapse. All right, då är vi tillbaka här. Jag tänker att det kan vara bra att göra denna nu. För jag har, ja, jag hade inte så mycket grejer liksom. Vi kan väl ta och save också, så ja, om vi skulle dö nu. För jag tror att, ja, jag dödade lite fiender här nere i något avsnitt som jag sa. Men ja, de är tillbaka nu, så det gäller väl helt enkelt att försöka dodga dem. Och så hoppas vi att de inte kan gå upp här nu. För jag tror, ja, nu är vi säkra. Men det vi ska göra nu i alla fall då, det är väl helt enkelt att vi ska väl bara dra upp denna så, och så trycker vi X. Och så väntar vi. Sådär. Vi zoom in. Men kan vi typ rulla under, alltså typ här inne på något sätt? Nej, jag tror inte det. Då är vi bara så att vi, ja, vi går in i dörren här så får vi se vad som finns. Det finns en Shine Sprite. Ja, det är bra att ha. Då kan vi savea också. Vi savear nyss, men det är väl aldrig fel att savea lite mer liksom. Men då ska vi se. Så där gör vi nu, då kan vi rulla här, ja, så, jättefint. Så, och så kör vi en ground pound, eller en spin jump som det heter i det här spelet. Så där någonting, wow. Var är vi då? Ah, vi är i det här rummet. Man ser kistan där nere, ja. Just det, en star piece, ja, stabilt. Hur många har vi då? 7 stycken, jag tror jag behöver 8 stycken för att ha quick change. Så det är ju snart i så fall. Men det ser ut som vi kan rulla in till vänster här faktiskt, så där. Så ska vi se om, wow, vad är det här egentligen? Vad är det här för kista? En Mr. Softener, okej, okay, intressant. Och vad är det i denna då? Någonting annat då, en Power Plus! Hype! Boost Mario's Jump and Hammer Attacks by 1. Det är ju den jag vill ha ganska länge faktiskt. Jag tror den kostar 15 såna här, vad heter det, Star Pieces.
Så ja, den tänker jag equippa direkt så. För den är väldigt bra faktiskt, tror jag. Ja, man gör ju en HP mer liksom på varje attack, så det är rätt nice. Vad säger du egentligen? Good morning, good morning. Jaha, du är bara någon sån snubbe, okej. Okay. Vad är det här för två kistor då? You got a steeple key, okej. Okay. Och denna då? You got the letter P. A letter needed to get Mario's name and body back. Oh, okej. Okay. Jag tror typ att på det, ja, på själva tangentbordet när man skulle skriva typ till eller skriva namnet, så fanns det inte lilla P typ eller någonting. Det såg lite konstigt ut. Jag tänkte att det var någon glitch, men det är det nog inte då, utan man behövde nog hämta P här liksom. Pretty bird, pretty bird. Kan du säga något mer? Shine get, shine get. Okej, okay, ja, nice referens där till Mario Sunshine. Men ja, vi kan väl öppna dörren här nu då, så får vi se vart vi kommer. Vi kommer här. Okej. Okay. Men vi vet ju fortfarande inte. Vi vet att... Vi vet P. Men vi vet ju inget mer. Det känns ju inte... Vadå? Ska vi, man kanske bara ska snacka med papegojan några gånger till, så kanske den säger namnet. Kan det vara så? Changet, changet. Jaha, är det allt du kan säga nu? Ja. Det är ju inte så bra. Men om vi gör så då? Säger du något då? Scrock? What happened to those weirdos who were just here? Whatever. It was almost nice to have some company. I mean, no matter how important it is that no one knows his real name, locking me up in here just because I know it, and making me guard the name's stupid missing letter, no way to treat a parrot. I really want a cracker. Do please, you're a real meanie. You're a big meanie. When's feeding time, huh? Okay, do please. 2 O, 2 S, do please. Okay, då heter det. Bra. Oj, här är vi. Scrawk! Pretty bird, pretty bird! Ja, där fick du allt. Ja, då sa du. Då ska vi... oj, vänder du. We heard that. We heard you, little birdie. Duplis, that's his name. Ja, det är det. Now let's get your name and body back from that meanie. And we'll teach him a lesson or two while we're at it. Ja, det ska vi göra. Men frågan är då måste vi gå tillbaks igen, va? Det måste vi ju, fast vi har ju den, så. Var kommer vi då egentligen? Ja, då kommer vi in hit, okej. Okay. Ja, inte, kan man lyssna på dem här? Säger ni någonting? Nej, det gör det inte, okej. Okay. Ja, men, ja, vi gör så att vi går tillbaks. Vi kommer väl få köra lite mer timelapse, för som sagt, det tar en stund att komma hela vägen från här till stan, så ja, vi kör timelapse. Alright, då är vi ju ganska nära nu. Jag menar, ja, vi måste bara gå vänster nu några steg här, så vi borde väl... Det är väl här, va? Nej, det är lite längre fram, men vi kör på. Men ja, jag tog ganska mycket HP, eller ganska mycket damage nu på de här blommorna som jag mötte nu, men förhoppningsvis så kan vi väl ja, överleva i alla fall mot bossen här nu. Jag menar, den har 40 HP. Vi har ganska många partners och lite items och så vi borde kunna klara det här, tycker jag. Hey, what's up, Slick? Been waiting for you. Ja, då har du, va? Nu då. Nu ska du få Duplis. Mm. Time to cancel your magazine subscriptions, because you're going to get erased. But first, please amuse me with one more guess. It really gives me joy to watch you squirm in futility as you try to guess my name. So, hit me one more time. Ja, då gör vi det alltså. Så vi kör väl du... Vad har vi? Oh, du... och sen Liss. Sådär. Ja, Dubliss. Där fick du allt, din lilla noob. What? What did you just say? It can't be. No, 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 no. Why? Ja, där fick du. How? I'm feeling faint. Vänta, måste vi inte ens möta honom? Är det bara så att han blir galen? Ja då. Vi ska se. Now it's our turn. Let's get your name and body back. Where could he go to hide? Ja, han gick åt detta hållet. Kan vara i något av de här blocken kanske. Det är ju förmodligen det. Vi måste ta sönder de här blocken. Det är därför de har varit här hela tiden. Så,
Kan det vara i denna block, i detta blocket? Nope, det var det inte. Denna då, så? Nej. Vad kan den vara då? Här bakom? Jag vet inte vart den kan ha gått nu egentligen. Jag menar, det finns ju mycket ställen att gå till här. Fast man borde väl ändå se honom i så fall. Vart har han gått nu då? Jag ser inte att han har gått hur långt som helst nu. För jag orkar inte gå fram och tillbaka och hålla på. Det tar tid alltså, det tar tid. Tänk om jag missat honom nu. Jag har säkert missat honom. Nej, jag tänker kolla upp vad han är, för jag orkar inte gå fram och tillbaka. Ja, okej, så det verkar som att vi ska gå till... oj, nu ska vi se här, nu vill jag inte battla helst. Men det verkar som att vi ska gå tillbaks till... ja, men yikes! Till Creepy Steeple. Så, ja, det blir lite mer timelapse. All right, då är vi här. Vi behöver väl inte... eller ska vi göra det kanske? Vi behöver inte göra det nu i alla fall, för det finns väl till som block när man väl är inne i Creepy Steeple, tror jag. Alltså när man är längst upp. Men okej, hur kommer vi dit nu igen då? Det var väl att man skulle gå ner och sen... ja, bara liksom... jo, men jag tror jag kommer ihåg. Det är ju dock lite sådana här, men... vi kan väl dodga dem hyfsat lätt, tycker jag. Oj, okej. Då ska vi se, nu borde väl trappan vara rätt ställd, va? Nej, det är den inte. Ja, det är lugnt, det är bara att bara gå ut här och så gör man väl så att man trycker på knappen. Så, vi ska ju typ avsluta snart, men jag tänker att vi går upp till ja, till tornet och så kan vi också dra upp det, för det finns ju ett save-block där om jag inte minns fel, så det passar ju rätt bra faktiskt. Men ja, vi gör så här. Undrar vad som händer när man går ut genom dörren där i mitten. Ja, det blir bara att man trillar ner här, tror jag. Men ja, nu ska vi bara gå vidare. Och så hoppar vi över hålet. Woo! Så. Och så kan vi ta och savea. Sådär. Så i nästa avsnitt så ska vi gå in genom dörren igen då. Och så ska vi gå upp till till tornet igen och besegra det där, den här Duplis en gång för alla då, helt enkelt. Vänta, vad händer om jag är så här? Ingenting. De bara stannar här. Ja, kul. Wow. Nej. Vad händer nu? Nej, men sluta. Åh, vad jobbigt. Ja, jag savear ju så jag kan ju bara starta om spel sen. Men ja, så tack så mycket för att ni kollat. Och så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då.